samlade inför kickoffen är från vänster Ingvor. Ella. Anita. Och ni är tre tjejer som har varit med en längre tid med det här med skidskytte, va? Vi kom faktiskt inte hugg när vi började. Är det lika roligt varje år, tycker ni? Ja. Det är det? Ja. Ja. Det är därför vi sitter här, så. Ja, det är det. Du har inte tvekat på att nej, nu får det banne med vara bra. Nu hoppar jag av. Så länge som man kan gå. Så skulle du vara med? Ja. Här är det som heter? Kent Jönsson heter jag. Och Kent, du har varit med länge där? Ja, fem år bara. Det är väl lite i det här gänget. De flesta har varit med sedan 08 tror jag, men fem år tror jag har varit med. Vad är det du tycker är så roligt med det här då? Ja, men det är roligt att det händer någonting i stan. Det är trevliga människor som kommer på besök. Och vi sköter ju om biljettförsäljningen och då träffar vi alla kunderna som passerar oss. Men då är jag på rätt ställe nu. För att årets... Ska du köpa en biljett? Nej, men årets tema det är värdskap, va? Ja. Ja, tänker ni lägga någon extra manke då när de kommer och köper biljetter? Kanske vara lite extra trevlig och bemötande? Ja, det tänkte vi göra. Vi ska försöka tagga upp oss nu. Vi får väl höra en del ikväll nu då, hur vi ska försöka förbättra oss. Hur ni ska göra det? Ja, precis.